42 18. Undersök om det är möjligt att välja fem heltal med typvärde 9, medianen 10 och medelvärde 11. Ska vi se om vi lyckas med det. 10 ska vara medianen och typvärde är 9. Det betyder förekommer 9 mer än alla andra. Inget annat. Annars så får vi... Då har vi 3 redan där. Och det ska vara medelvärde 11 multiplicerar med 5. Så 55. Så om man tittar på den här 3 tal där. Det är 28. Så har jag 55. Minus 28. Så har jag 15. Minus 7. Sen 4. Minus 2. 27. Så den 27 kan jag fördela i olika sätt. Kan jag ha 10 får jag inte, men 11 får jag. Då blir det 16. 12 får jag också, då blir det 15. 13 får jag också, och det blir 14. Det är inget mer, därför den nästa blir 14. Det kan jag inte ha 13 igen. Så det är bara de 3 möjligheter som ni kan sätta in här.